Hallå, här kommer någon som faller. Hej. Ja, någonting måste jag göra. Ja, absolut. Absolut. Ja. Jag har varit och hämtat grejer här, där nerifrån. Ja. Jag bara öster in här grejer som var i kistan där nere, så att jag orkade inte sortera. Det ska ju in. EMU-systemet är ju lite fullt. Ja, precis. Eller väldigt på gränsen här, för nu, just nu ser jag massa som är gröna här, men det är väl... Åh, fjädrar. Tack. Jag stänger av min magnet. Ja, men i alla fall så är de här... Typ, där kan du stoppa in två olika items till. Där kan du stoppa in massa utav... Alltså, du kan stoppa in flera utav samma grej som vi redan har. Men inte några nya saker. Ja, precis. Så kan man säga. Så att vi var på väg att börja fixa med en ny drive. Stoppa hårddiskar i. Men det såg att det var ju inte så enkelt. I den här lådan så ligger en sån här lapis någonting Albus. Var hittar vi den? För att det är nämligen ett uppdrag på dem. Så hittar vi fyra till. Jaha, den där helt vita grejen där. Ja. Men det är något block som jag har huggit bort. Det är inte de här va? Nej, så det måste ju finnas här. Nej, det där är anti-block, ja. Så då ska vi ha koll på dem efter de här nere. Okej. Okay. Då fick vi med oss den här bufferten. Ja, men det var jag ska säga. Resultatet! Nej, det var att vi har ju börjat göra en inscriber för att man måste ha det för att göra de här. Men för att göra en sån så måste man ha en sån och en sån. Och den där, då måste du ha en sån där. Och den har vi en engineering press där vi ska ha. Och vi hade hittat två stycken sådana olika varianter som hette calculation och logic. Så att det måste finnas någonstans där nere innan vi ens... Då är ingen idé att vi gör en scriber den, verkar det som. Eller just den kan vi väl göra. Om inte det är ett uppdrag. Ja, precis. Jag har 6 quest med unclaimed rewards. Det får jag inte gilla. Hur har jag missat dem? 4 stycken lost in space. Det är de här basic seeds och grejer. Jaha, men då tackar vi för det. Att jag har claimat det här alltså. Den hade vi inte klar. Och sen var det... Jaha, där. Vi har fått tillräckligt med läder och fjädrar och ägg. Den har jag missat. Mm-hmm. Och golden bag har du gjort, ja. Den hade jag missat. Jamen. Och där fanns det ju till magical wood så vi kan göra... Den, så att om vi dör så får man behålla grejen. Ja, just det. Och sen har vi ju bara, men det är massa grejer här. Är det något mer? Nej. Så måste det vara någon annat uppdrag också. Baked to win har jag 2 stycken också. Det är Fallen Knights har vi Nej, vänta. Jo. Mm. Nej, men du, vi har inte, den är inte färdig. Jo, jag har bara dödat 16 av 30, men jag kan fortfarande claim reward på den. Ja, men det var väl 10 först. Aha, okej, okay, så det är nästa... Ah, okej. Okay. Ja, det tror jag. Så det var först att jag dödat den inte upp. Och sen den där också. Det var ju massor. Trevligt. Nu ska vi se här, vad har vi... Då har jag 2 stycken good reward bag. Det var de vi sparade på, eller? Ja. Någonstans. Vilken kista har de i? Den svarta. Där. Där har vi good. De 4 stycken. Den här kan jag öppna. Cactus throwing knife. Och 16 stycken tårta. Glowstone illuminator. Och en till sån. En jukebox till. Och mer tårta. Och en rund sköld. Tack för den. Du, då kan vi ju köra stereo här nu. Jag sätter den där. Nej, orkar. Sätter den där. Där. Vi kan köra 2 låtar samtidigt. Coolt. Och till tårta. Nej, tårta. Kakor heter det, har vi ju massor nu. Det är mycket spännande. Men det fattas fortfarande massor tills vi kan göra nästa. Vad man säger.
Vi behöver jättemånga tårtor. Mm. Tårtorna slänger in där och... Kakor! Plats. Det ser inte med apparaterna funkar, för annars hade vi kunnat haft ännu mer kakor. Vi har ju... Ja, just det. Så var det. Cookie chunks här, men de här verkar inte riktigt lira. Och vi försökte, vi tittade lite grann på det där med uppdatera till ett annat, eller till nyare mod-servern. Men vi fick inte riktigt till det, så att vi får se om vi lyckas en annan gång eller hur vi gör. Precis, precis. Så att, ja. Ska vi inte ha en låda för sköldar också? Jag hittar inte den. Eller är jag bara blind? Alltså att det är blandat i viltvård. Ja, nu är det nog väldigt blandat. Där hade vi den. Jaha, de snackade inte i alla fall. Så att, ja. Nej, de gör ju inte. Ska vi ta en tugga och sen springa ner? Det kan vi göra. Jag ska bara slänga i. Skriva en massa W där. Så. W? Ja. Jag glömde släppa knappen när jag gick in i MS-systemet. Du har inte varit någonting till vänster och tittat heller. Nej. Vad var det fanns här då? Det är ett träd här bland annat. Just det. Massa monster såklart. Men då måste vi ju gå dit. Ja, jag tycker titta, vi kan... Kommer jag... Oh, Mr. Clipper. Men det spånas massa här nere. Jag vet inte vad vi vill. Nej, facklan. Aha, okej. Okay. Nu... Det är en kista också. Aj, aj. Ja, vi kanske kan vänta med den här. Och här borta var det väl... Otrevligt också. Mm, för det här kommer ta ett tag om vi ska göra som vi brukar göra. Det var ett hål rakt ner. Det är bara man kan på något sätt spärra av lite grann här. Men jag har inga byggblock med mig. Orutinerat. Nej, shit, inte jag är det. Det måste jag. Ja, det springer inte. Men... Kan jag inte få grejen också? De kommer inte genom hålet här. Så. Så här. Kabel. Ja, kyckling. Crap. Kabel. Aj. Oj. Så. Ja, nu fick jag inte in den där bågen där för fullt. Men jag ska ha kabel. Det finns det massor av nu. Mm. Jag tar nästan två stackar. Ja. Jo. I do it. Jag vill inte med mig det där och den där. Onört. Och när jag ändå är här uppe ska jag laga min hammare ifall det är något som... Nej. Nej, lite lagad i alla fall. Kyckling hoppa in. Vad gör du? Vem? Ska vi försöka bygga oss någonting åt vänster här ut? Ja. Vi kan göra så här. Ja. Oj, nu sprängs det. Nej! Jag har inte riktigt där jag ska sätta den. Upgrade available. Ja, jag fick en modifier på svärdet också. Nej, fel. Sluta scrolla när inte jag ser åt. Jag tror vi får ta oss in. Jag tänker jag gör så här. Jag sätter igen där uppe och sen så tar jag bort här. Och sen så försöker få dit. Nej, inte en heller innanför där. Så är jag. Så. Se om det där hjälper någonting. Aj, aj. Ja, han kan skjuta mig, men jag tänker att vi kommer in lite längre in nu. Akta dig om, ifall de kommer springandes här nu. Sätter den där. Där. Okay. Jag arbetar mig inåt lite sakta här. Jag provar. Hör du?
De är inte schyssta åt mig. De är inte jag. Nej. Taskiga jäklar. Mm. Så, sen så skulle jag vilja på något sätt komma åt att bygga mig längre neråt och utåt. Men slut, den scrollar, jag förstår inte, min mus scrollar åt mig. Så. Mm. Det är taskigt. Ja. Au. Nej, nu får du ta vänster. Nej. Du ser att jag håller på att bygga en liten labyrint utåt här. Det är inte riktigt hur jag ska ta mig neråt. Absolut, tänk. Det är de här som skjuter pilar väldigt hårt som är jobbigast. Jag ska försöka få bort dem. Ja, jag har ju något kastvapen här också. Den börjar jag ha. Jag vill inte ha min pilbåge är trasig. Jag vill inte skjuta mig ordentligt. Och jag har kast... Jag vill inte titta på. Ja, jag har vanor i alla fall. Jag har en till pilbåge. Nej, ett block för högt, onödigt. Bara rakt ner i avgrunden där, okej. Okay. Vet inte om jag har någon glädje av det här, men nu... Oj, kan de komma igenom där? Nej, det kunde de inte. Vilken tur. Då, TNT. Ja, den där lille kan ju försöka komma igenom. Jag uppehåller mig lite. Kanske du kan smitta igenom. Oj, tjej. Ja, jag är nästan nere på botten här. Nej, perfekt. Jag vet inte om man ska göra så här. Så. Där. Vem som lyckas slå mig? Det kanske inte var visad idé. Nej, det var det inte. Nej, han har det kommer få en night där också. Ja, de är det där var ju lite klantigt faktiskt. Men ja, nu, det glittrar alltid ur. Jag väntade på att den där skulle hoppa till. Om vi sätter en. Va? Jaha. Jag säger ju det. De är inte snälla. Ja, då kommer du sprang runt kanske. Du, ja, precis. För nu finns det ju en öppning. Du får spärra igen det. För nu finns det, jaha, eller vi får spärra igen det. För nu, eftersom jag dog så hann jag ju bygga en trapp där. Och sen så kan de ta sig på trappen. Okay. Det blir mindre bra. Han tog mig i ryggen. Jag tar på oss lite sånt här. Det är ju... Nej, men du, jag kan inte ha två par byxor på mig. Nej, det går inte. Har vi någon... Jag lånar den där tröjan. Nej, tröja. Hjälm var jag skulle ha. Hjälm låg ju där. Ja, den tog jag. Jag snodde du. Ja, du har en lila där. Men då tar nej, men jag tar den. Det spelar ingen roll. Ja. Då får du min. Eller du har ju din på ställningen där också. Ja, men den lila är ingen bra. Jag är men det kan ligga någonting i MS-systemet. Sök först innan du. Ja, precis. Sen ska jag ha ett sword. Det brukar ligga ett sånt där. Bra. Och sen lite mat tror jag ligger där. Och sen en pickaxe. Tar den där. Jag springer ner och gör ett första räddningsförsök. Risken är att jag möter någon här nu. Det är risken är överhängande faktiskt. Där, nu snodde jag lite XP från dig. Nej då, du är verkar lugnt. Så. Det var jättelugnt. Jag hade bara behövt picka sen. Det är bra.
Men du, hade inte jag någon rustning kvar? Tog den slut där, som har gjort? Jag har... Okej. Okay. Ja. Ah, skit också. Jag tog med en pickaxe. En pickaxe, du kan få den här. Aha. Den kan du. Chans på att det inte flyger upp någonting där. Ja, okay. Ah, jag har fel svärd. Där så. Jag hörde hur det pyste. Men jag klarar mig. Nej! Vilken sniper. Jag måste ha bort den där waypointen. Den kändes väldigt... Undrar om jag har hittat de där... Nej, vänta. Mitt svärd försvann. Ja, ditt svärd. Ja. Hur var den där? Jag vet inte vad du hade för svärd. Ja, den kanske har bytt färg. Okej. Men ja, för jag har ett... Vad har du för attack och sånt på den? Elf. Ja, men det är den där. Jag kände, vad heter den? Ja, men... Oj, här flyger grejen. Är det... Här ligger de nedanför de där grejerna och vill... Vill med hjälp av... Du, vi hugger tag. Hugger hål i golvet här. Ramlar inte ner nu. Ja, där ser man. Ja, ja, nytt försök. Och jag har kommit en bit här. Jag får bort den. J och sen hålla på. Bara inte så kommer någon liten kille, för då är jag död. Åh, oh, vilken radie de här har. Var kommer en spindel? Du, jag stänger igen där så tar jag äter lite grann. Jag har tre hjärtan. Jaha, men oh, det taket här har du glömt. Åh, oh, just det. Ja, men det är nog ingen väljare fara. Ja, det tillade ner en spindel alldeles nyss. Jaha, okej. Okay. Eller jo, jag måste... Nej, det där kan jag slänga. Ja, och sen kan vi slänga dit en till... Oordning med mina grejer här. Mat, facklar... Jag vet inte hur jag brukar ha det, men sådär någonting i alla fall. Hammaren där. Och sen, byxor är dåliga att slåss med. Ja, det är Cursed Earth där nere också. Därför blir så många. Och så svåra. Oops, inte kanske gå där. Så där. Ja, det satt den där redan. Okej. Okay. Kanske kan gräva i hål i väggen och gå runt på något sätt. Oops. Jag trodde det var en trapp här. Jag sätter igen där, för jag har ett hjärta kvar. Ja, trappen är borta. Ja, jag märkte det. Vi bygger en trapp. Så, nu trappen går tillbaka. Göra på något sätt här så att vi kan ha en trapp hela tiden. Jag vet inte. Man modifierar. Oj, där var det folk.
La-di-da. Så? Ja, vi sitter här helt tysta nu. Kom på. Ja, det är spännande. Jag är så ljudfokuserad här på vad man håller på med. Jag försöker bara gräva en tunnel ut här. Man... Ja, vi lever! Aj, aj, aj. Pilbågar borde vara förbjudna. Förutom att frosta såklart. Som... Ouch. Nej, nu missade jag. Ah, bara eldpilen verkar. Så. Hopp, just det, ska vi stänga på den. Boink. Boink. Nej, ja. Det är millimeter precision det här. Försöka placera block på rätt ruta. Ja, precis. Så, slänger vi ut lite fackla där. Stänger vi igen. Och så ska vi slå faktiskt det hållet också. Så. Song, eller vet du, Fallen Knight, som tål hur mycket som helst. Mm, och de slår hur hårt som helst också. Ja. Varför kan jag inte placera ut någonting? Så där, nu har vi. Hur långt har du? Ja. Vi bytte lite riktningar. Ska vi se. Där har vi en kista. Och där har vi de där. Au, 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 au. Oj, den öppnade upp. Den var inte så bra. Jag kommer där. Lita på det. Jag springer upp med de här. Jag hittade såna här press grejer. Okej. Okay. De där vi letade efter tror jag då. Engineering press. Visst, heter det känns så. Ja. 36 stycken. Hör. 36 förresten, hur? Ja, ja. Kanske stämmer. Jo, just det. De kisterna är 4x9. Så täpper vi igen. Där. Täpper vi igen där. Då täpper vi igen där. Sätter vi en fackla där. Wow, skjuter han pilar på mig. Och var är min pilbåge nu då? Man behöver pilbågen. Har du inte någon med dig? Jo då. Det var bara lite fel fack. Många hitpoints alla. Du dö. Så. Du är morbid. Då ska du dö. Jajamän. Jag ska dö också tydligen. Nej, sluta med det där. Du, jag undrar hur bra, eller är det för att vi håller på så mycket, den här baconen, hur länge den mättar? Alltså, det är ju när man slår på den som det. Ja. Man tappar väldigt mycket hunger. Nej, men kom igen. Det... Wow! Ja. Så där, ja. Han lyckades träffa mig. Mm. Vi ska se om vi kan bygga ett tak här. Nej, fel. Så. Var har vi observatory? Jag tror att jag kan gå ner och hämta det utan extra grejer. Oh, det här var lite över... lite väl... Jag vet inte, vad säger man? Onödigt mycket placerade block var det helt enkelt. Aha. Jag blev lite väl rädd när det kom en zombie. Nej, men han kom ju mellan där, alltså där. Sluta! Jag fick inte till rätt knapp. Jag försökte byta till vapnet. Om jag inte hade det så misslyckades jag totalt. Så tar vi på sånt där. Nu ska jag se. Vart är det ska man? Ta den vägen. Och sen tar jag... Nej. Så slår vi någon i huvudet, det går inte. Jag behöver en sån där. Sen så behöver vi den där. Tror det räcker med en pickaxe. Där. Så öppnar vi upp den och så tar vi höjbord. Så skitar vi den här. Så. Nu ska vi se. Facklarna har vi där och det har vi där. Ja, bra. Slänger in lite kabel där så jag har extra.
Då tar jag bort den där. Stänger vi kvar där. Tar vi bort den där. Så fackla i vägen. Så, då får vi ta och sätta ut en ny fackla. Så. Mm, om ni kunde flytta på er lite grann. Gå fort framåt inte. Små, små steg. Ja, jag känner också det. Har vi gjort någonting vettigt i det här avsnittet? Jajamän. Det är ju bara vettiga saker. I och för sig. Tänkte inte bra. Ouch. Jaha, var hjälmen slut nu också? Ouch. Ja, varför ska man pila för? Det har inte jag några. Mina slut. Åh, så okamratligt. Men, irriterande än det där var då. Först så, sen så. Den dit. Den där. Den där. Den där. Den där. Backa på väggen. Äta lite bacon. Backa på golvet. Fel verktyg. Jag råkade hugga hål i golvet. Hugga i golvet? Ja. Jag råkade ta hammaren istället för... Aha. Ja, det är klart. Det blir ett stort hål. Ja. Nej, jag kan inte komma åt den. Den är alldeles långt bort. Och du, här är det hål i golvet sen tidigare. Sen tidigare? Man har ramlat... Ja, eller alltså det var inte jag som gjorde det där hålet i golvet, om vi säger så. Aha. Snyggt det här blir då. Ja, men då så. Facklar vi upp lite här också. Ouch. Sluta skjut på mig. Facklar på väggen. Inte att ta. Han var snabb runt där, kan jag ju säga. Ja, det. Ja, jag råkade göra ett litet fel placerat hål här så var de där direkt. De ville ha mig. Flytta på dig. Dumma hålen night. Det här är i alla fall XP. Ja, precis. Och grejer. Lävla upp vapnen. Vi tar och gör så där, tror jag. Så, nej, så där. Det börjar brinna såklart. Men varför inte? Gör så här då. Om du vägrar flytta på dig. Så ska vi där, tar vi bort den där. Det gick inte. Så. Där satt den facklar redan. Vad bra, då behöver vi inte lägga den där. Så. Jag har nästan kommit runt här. Nej, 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 nej. Oh, jag klarar mig. Han kom runt hörnet. Jag tänkte, jag är smart. Jag gräver en grop under så att de inte kan hoppa ner. Och... Men han hittade en väg runt såklart. Ja, jag gjorde det. Oh, jäklar. Han sprang hur mycket som helst. Jag skrivit på. Men då tar vi och går åt det här hållet istället. Men det ser upplyst ut nu. Mm. Ja. Ja, det var lite hörnet där borta. Så om vi bara får igenom den sista så. Ah, så stod han med och väntade min bilbåge såklart. Det är så här då. Då bygger vi ihop de här två gångerna. Så. Okay. Jag kan trycka på F7 så jag ser vart det inte är upplyst också. Precis. Men sluta. Hopp. Nu. Ja, min scrollknapp vill inte riktigt. Jag vill. Nu är det bara en pil. Ja, där kommer du. Vi ser åt andra hållet då. Sätter vi en fackla där. Jag tror att det är safe nu. Mm.
Jag sätter några extra facklor där vid spånerserna. Under trappan där. Här står det ju en pilbokskille nämligen. Chansar på upp där. Här verkar jag safe. Här är det safe. Där bort. Åh, nu kommer den. Spring, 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 spring. Var är han? Ja, jag har ju faktiskt kastvapen också. Var är han? Inte här. Och inte här. Nähä. Var är han? Ja, där står han. Där har vi honom. Men spring inte iväg. Han såg mig. Okej, jag låser. Nej, okej. Okay. Där igen, kom igen nu. Tja! Nu borde det vara safe. Ja, men då så. Då har vi gjort någonting nytt. Det var sagt. Safe. Ja, det är det. Nu är det safe. Ta lite extra. Oh shit, för de här då. Jag var inte upplyst. Så, shrink. Den uppe på den fina konstruktionen. Ja, just det. Såklart. Vad är det för träd vi har här? Åh, oh, det är sådana där träd. Det ska vi ha till ett uppdrag. Det var något som rörde sig där, tyckte jag. Men det var nog inbindning. Ja. Så att det är väl bara att... hugga ner dem och hoppas på det bästa. Precis. Jag har ingen yxa med mig. Men, det har jag. Ja, men då så. Kan du få äran. Jag har... Nej, den är borta. Här uppe så att vi inte har missat något. Här uppe var det inte heller upptänt. Min fina superyxa är borta. Nej. Tråkigt. Hoppningsvis ligger den i kistan där uppe. Ja. Jaha, nej, men vi kan lugga ner den då. Ta lite längre tid bara. Ja. Här ute skulle vi behöva tända upp ovanpå också kanske. Jag vet inte om det är något intressant här ute. Massa monster. Säkert. Jo, men den kista där uppe. Fast den kan vi faktiskt komma åt ändå. Var det inte en kista här också? Så du? Var det inte en kista här också? Jo, den kistan har jag tagit. Okej. Okay. Under trappen här. Det var ju de där... Vad den hette. Ah, okej. Okay. Så, nu har vi lite saplings. Nu ska vi se. Vad fick jag upp då? Var är min bok någonstans? Där är min bok. Ein Busch. Nu har vi ju dödat... Ja, Creepers. Perfekt. Och där har vi... Nice. In kakor på rullande band. Men var det... Jo, det var en... Nej. Vilken är det då som är... Lost in Time. Där. Det här är ju massa... Gud, det var hur mycket spår. Greater Reward Bag. Ja, precis. Vad var det där? 32 stycken Ender Lily Seeds. Det jag känns fick som att 10 stycken hårddiskar. Oh. 11 hårddiskar. Det är bra. Kunde du inte fått en drive istället? Ja, precis. Ja, oh, du, nope. De stackar inte. Jag tar upp någonting. Eller? Nej. 2 stackar, men inte de andra. Är det olika storlekar? Nej. Okej. Okay. Jättemärkligt. Ja, okay. Ja, men det är som de här huvudena som vi har. Ja, precis. Apropå det, det ska vi... sätta dit våra huvuden och sen tacka för oss, tror jag. Precis. Så får vi försöka hitta på någonting mer vettigt till nästa avsnitt. Eller vettigt. Det var väl vettigt i och för sig, som sagt. Det var, men någonting mer. Massa vettigt var det. Ja. Hur är din yxa ser ut? Ligger den här någonstans? Boken säger att jag har dött alldeles för många gånger så att jag borde inte få spela det här längre. Okej. Okay. Där är det liksom. 10, 11, 12. Ja, ska se. Hur många har vi dött med? 25 har jag. Du, jag har dött mer än dubbelt så mycket som nu. 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Och jag har nu 12, 24, 48. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 48. Det saknas 3 huvuden till. Nej. Kan det verkligen stämma? Men vet du. Vad sa du? 1, 2, 9, 18, 19, 20, 21, 24. Men vet du.
Una mas. Frågan om jag ska försöka parkoura upp där. Nej, det gör jag någon annan gång. Så. Ja, men... Ja, då får vi tacka för oss. Jag skäms. Nej, det ska man aldrig göra. Jo. Så ja, ni får höra sig bra, så syns vi om några dagar igen. Jamen? Ja. Hej då! Hej då.